SL6. Jaha, men det är nödtelefonmodell det där. Safeline. Vänta. Hej Sebbe. Oj. Unilift, hiss nummer 25. Det luktar anlopp här, så kliv in. Vilken främlings. Ja, glas tar man fan överallt. Ställ dig här så kan jag få bild på alla tre glasfönstren. Skicka upp hissen. Någon aning. Vibrationer. Jag vaknar upp på ettan en gång.